Så, utan din först. Ja, välkomna till föreläsning nummer 3. Det här är den andra föreläsningen om transaktioner. Och det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta med I-et i ASSI, alltså isolering. När man har flera samtidiga transaktioner som kör samtidigt. Hur man då hindrar dem från att göra ändringar och läsningar som krockar med varandra. Och när vi säger krockar med varandra, då menar vi liksom inte att det är någonting som händer att två läshuvuden på disken krockar med varandra eller sånt. För att läs- och skrivoperationer i själva databasen, de är serialiserade. De sker efter varandra normalt på vanlig databashantering. För att databasservern sköter det. Däremot så är det klienter, olika transaktioner som säger åt databasservern att nu vill jag ha de här datorna och nu vill jag lägga in de här datorna. Och då när databasservern skriver och läser databasen på uppdrag av transaktionerna, och då kan det bli dumma krockar. Och vi hade en... Den här lite suddiga bilden då visar hur man kan tänka. Vi har själva databasen. Ja, i alla fall själva databasen där. Och i den så finns det dataobjekt. K och L kan vi tänka oss. Kalles och Lottas bankbehållningar kan det vara. Och så har vi transaktioner som kör. Transaktion 1 och transaktion 2 där borta. Och för att jobba med data så måste man läsa in det till transaktionens lokala minne. Typiskt i primärbilden då. Jobba med det där och sen skriver man tillbaka till databasen. Och ni ser att vi har en read-operation här som läser från databasen. Om vi tittar på en annan bild här så har vi en transaktion där som läser och skriver i databasen. Om man grupperar ihop operationen mot en transaktion så först får man börja transaktionen, så läser man och skriver, man håller på och räknar med sina lokala variabler och skriver tillbaka till databasen. Och sen säger man commit och då kommer ni ihåg att då kanske det ska göras lite kontroller innan man når commit-punkten. Och commit-punkten är när databashanteraren har skrivit commit i loggfilen. Då är liksom transaktionen committad och klar. Här hade vi ett exempel från förra gången då. Vi har L och K, det är Lotta och Kalle. Och vad de ska göra är att de ska ge bort sina pengar till varandra. Och nu har vi lagt på lite lås här. Så att när Lotta ska ge bort sina pengar så börjar Lotta med att låsa dataobjektet L. Lottas bankkonto. Så läser man hur mycket pengar Lotta har. Och sen lokalt nu i transaktionen så först spårar vi undan alla Lottas pengar i den temporära variabeln. Vi sätter Lottas behållning till mål och så skriver den i databasen. Så att nu står det 0 i databasen på Lotta. Och sen tänkte vi oss nu i det här fallet att vi låser upp variabeln L för att ja, vi har jobbat klart med det. Sen så småningom så ska den här transaktionen också låsa Kalles konto, läsaren, lägga till den här temporära variabeln med Lottas pengar, skriva tillbaka i databasen och sen låsa upp. Men eftersom vi hade släppt låset på L här, så kunde en annan transaktion komma emellan. Ja, det kunde den gjort i alla fall, för att låsa K kan den ju göra oavsett om L är låst. Den läser Kalles behållning, sparar undan den temporära variabeln, sätter till 0, skriver tillbaka databasen och låser upp Kalle. Och sen låser den Lottas konto. Och nu kunde den ju göra det, för första transaktionen hade låst upp det. Och så kan den läsa, lägga till temporärvariabeln och skriva tillbaka och låsa upp. Och vi såg att det som hände här, där. Slutresultatet av det här, nu har vi transaktion 1 och transaktion 2 med sina lokala variabler och sen databas. Slutresultatet, om Kalle hade 50 först och Lotta 100, så blev slutresultatet att Kalle hade 100 och Lotta hade 50, så de har bytt pengar med varandra. Och i någon mening så är det vad de ville göra. Bägge ville ge bort sina pengar till den andra. Men om man nu tänker sig, är det här någonting som skulle kunna hända om man kör i transaktionerna efter varandra? Som vi säger seriellt. Nej, det är det ju inte, för att
Om man gör en transaktion i taget så kommer man ge bort alla pengar så att det hamnar på ena kontot. Och sen kommer det kontot att ge tillbaka pengarna till det första. Så att gör man transaktionerna efter varandra, då kommer en av Kalle och Lotta i slutet att sitta med alla pengar. Det går inte att byta. Och vi har ju pratat om serialiserbarhet av schema, körschema för transaktion. Ett serialiserbart schema, det är ekvivalent med ett seriellt schema, alltså om man hade kört dem efter varandra. Det här är ju inte serialiserbart, för att det här går ju inte att göra om man kör transaktion efter varandra. Och vi sa att för att det här ska funka så måste vi ha något som heter tvåfaslåsning. Felet som vi har gjort här är att vi har släppt lås och sen börjat låsa igen. Så att om man ritar upp antalet lås här i en liten graf och sen har tiden här. Och vi börjar med att låsa och sen släpper vi. Och sen börjar vi låsa igen och sen släpper vi. Och det här är inte tvåfaslåsning. Tvåfaslåsning är att man låser och låser och låser, man kan låsa en massa saker. Och sen, så fort man har släppt ett lås, då är man inne i det vi kan kalla upplåsningsfasen. Så vi har en låsfas och vi har en upplåsningsfas här. Och då får man inte låsa någonting. Så fort man alltså har släppt ett lås, så är man inne i upplåsningsfasen och får bara låsa upp på det viset. Och sen någon gång här borta så kommer ju commit när man är klar. Och ska man försöka förklara vad det beror på, så är det att här har vi ju sparat saker lokalt i transaktion 1s lokala variabler som baseras på ett tillstånd i databasen som inte gäller längre. Det här med att Lotta hade en viss mängd data eller en viss mängd pengar på sig. Och släpper man då det låset, då kan en annan transaktion komma emellan och bygga vidare på den här nya informationen i databasen. Om vi då lämnar icke-tvåfaslåsningen och tittar vad som händer om man faktiskt gör tvåfaslåsning. Ja, det är ju ganska enkelt. Det som händer är att man får låta bli att släppa låsen. Så tar vi samma transaktioner som vi hade förut då. Så börjar vi transaktion 1 med att låsa, Lottas. Sen läsa Lottas bankkonto. Spara undan i en temporär variabel. Sätta L till 0. Och sen skriva tillbaka det. Och här gjorde vi annat, men det får vi inte göra med tvåfaslåsning. Utan även om transaktionen av någon anledning pausar ett tag, så måste vi behålla Lottas låsa. Och nästa sak vi får göra är att låsa Kalle. Nu, om vi inte ska låsa några mer saker, nu skulle vi kunna göra unlock. Låsa upp Lottas. Men här har vi nu kommit in i upplåsningsfasen. Och då kan man släppa mer och mer saker. Med hjälp av tvåfaslåsning så får man då, kommer det att ge serialiserbarhet i alla fall i viss mån. Vi kommer att se att det finns, eller det kommer att finnas andra problem med tvåfaslåsning om man bara har den här grundmetoden som Men först så ska jag säga ett par saker till. Det första är om låsens granularitet. Och det andra är om läs- och skrivlås. När det gäller låsens granularitet, nu har vi ju låst så små saker som möjligt. Kalles och Lottas konton här, det är ju bara ett enda heltal idag. Och så kan man ju göra.
Eller så kan man låsa lite större bitar i taget. Man kan låsa en rad i en tabell, alltså en post. Man kan låsa en hel range, alltså ett intervall av rader. Man kan låsa hela tabellen. Och man kan till och med låsa hela databasen. Och låser man hela databasen, ja, då är det ju som att köra transaktionerna seriellt. Transaktion 1 låser hela databasen. Alla andra får vänta tills transaktion 1 är klar. Och det ger ju, som jag har sagt, ganska dåliga prestanda om bara en transaktion i taget får jobba i databasen. Och det är därför som man vill ha finare och finare granularitet på låsen. För att ju mindre bit som jag behöver låsa med min transaktion, desto mindre hindrar jag andra transaktioner från att jobba i databasen. Å andra sidan så är lås inte gratis. Det är förvånansvärt mycket programkod som måste köras för att sätta ett lås på ett dataobjekt. Och det måste lagras någonstans. Och sen alla andra transaktioner måste kolla att är det här som jag ska jobba med nu, är det låst? Så att det tar tid att hålla på med en massa smålås. Så därför är det en avvägning av hur stor finkornighet, hur stor granularitet ska jag ha på mina lås i databasen. Och en variant som jag inte nämnde då, det är diskblock, att man låser ett block i taget. Då är det en sorts fysiska storlekar som man jobbar med istället för de logiska med poster och intervall i tabellen. Okej? Okay. Sen det här med läs- och skrivlås. Det är också en sak som man gör för att få bättre prestanda. När vi har pratat om lås hittills så har vi sagt att ja, man sätter ett lås och sen får ingen annan röra det datorn. De får vänta. Men om man har flera som läser i datorn och inte gör några ändringar. Jag kan ju ha 1000 transaktioner som håller på att läsa samma dataobjekt. Så länge de inte ändrar på dataobjekten, ja, då gör ju inte det någonting. Då är det liksom samma värden de läser hela tiden. Om jag däremot ska skriva i databasen, då är det lite värre. För att dels så vill jag inte ha någon annan som håller på och skriver. De skriver liksom över varandras ändringar. Och dels vill jag inte att någon ska hålla på och läsa, för att om jag skriver något och någon läser samtidigt, ja, då är det olika värden de läser för och efter att jag skriver. Så när man har skrivlås, då kallar vi dem också exklusiva lås. Det vill säga en ensam transaktion. Till skillnad från läslås, som vi kan kalla för delade lås. På det viset så kan man få lite bättre prestanda. Och då får vi göra om lite grann våra operationer som vi förut kallade bara lås och lås upp. Vi får ha en operation som heter readlock på ett dataobjekt X. Ja. Vad ska databashanteraren göra här då? Jag vill ha ett läslås. Ja, den får ju kolla. Går det att ge det läslåset? Om det är andra som har läslås, då är det helt okej. Okay. Jag kan få ett läslås jag också. Men om någon annan har ett skrivlås, nej, då går det inte. För att skrivlåsen var ju exklusiva. Bara skrivlås. Bara en transaktion från lås. Om jag vill ha ett skrivlås, right lock. Ja, då måste databashanteraren också kolla. Är det någon annan som har någon typ av lås? Är det någon annan som har ett skrivlås? Är det någon annan som har ett läslås? Ja, om det är någon annan som har lås, nej, då kan jag inte få låset. Och som vanligt så får man vänta tills de andra transaktionerna är klara och låser upp. Sen skulle man också kunna ha en nedgradering från skrivlås till läslås. Jag skriver klart, nu låser jag upp skrivlåset och låter andra läsa. Och man kan ha uppgraderingar från läslås till skrivlås. Eller om man vill göra det enkelt för sig så har man bara unlock X. Låser upp låset och låser på ett skrivlås eller läslås. Okej? Okay. Tillbaka nu till tvåfaslåsning, ja, oavsett låsens granularitet eller om man har läst och skrivit så ska det fortfarande vara så att man
har två faser. Först en låsfas. Och i låsfasen så kan man även räkna upp graderingar av lås. Från ett delat läslås till ett explicit skrivlås. Och i upplåsningsfasen där kan man räkna in nedgraderingar från skrivlås till läslås. Men det måste vara två faser fortfarande. Vad var det jag sa då? Att tvåfaslåsning garanterar att vi får serialiserbarhet. Men det finns ändå problem med den här typen av tvåfaslåsning som vi har tittat. För vi sa ju att tvåfaslåsning, vi låser upp och sen så småningom committar. Och då kan vi få problem med kaskadramverk. Dirty reads och kaskadramverk. Jag ska visa vad som händer. Vi har vår grundläggande tvåfaslåsning. Och så tar vi det där exemplet med en kö. Att man ställer sig i kö. Vi har en tabell som heter kö och som har kolumnerna plats och namn. Till exempel att på plats 1 så står Anna, på plats 2 Bob och så vidare. Och sen kommer Lisa kan vi säga, eller Cecilia. Nej, det får bli Lisa. Och hur gör man när man ställer sig i kön? Jo, man kollar vad är sista numret i kön och så lägger man på 1 och skriver i sig. Och då ska vi ha tvåfaslåsningar. Antal lås, tid. Börja med att låsa det vi behöver. Skriv dit det nya datat, alltsammans är låst och nu börjar vi släppa. Tvåfaslåsning, låsfas, upplåsningsfas. Men vi har inte gjort commit än. Vi väntar på att göra commit. Och nu inser ni att nu är det lite dumt här för att om någon annan läser okommittade data, det var det som var dirty reads, smutsiga läsningar. Det är farligt för att om den här transaktionen gör rollback, då är det ju som att andra transaktioner läser data som egentligen inte finns i data. Och det är vad som kan hända nu, för att vi har inte gjort commit. Nu kommer Doris. Och vill lägga in sig i kön. Och Doris gör likadant som vanligt. Man tittar på vem som har högst nummer och skriver dit sig själv efteråt. Och för att göra det riktigt besvärligt så Doris committar sin transaktion. Sen kommer Erdogan. Kollar i kön här, jag har nummer 4 och skriver dit sig själv. Nummer 5. Och committar. Det är ju bra, förutom det där med Lisa som fortfarande inte har committat. Lisa har släppt sina lås. Och nu tänker vi oss att istället för att committa här, som var meningen, så gör Lisa en rollback. Och vad innebär rollback? Jo, man tar bort alla ändringar man har gjort i databasen. Alltså stryker Lisa sin rad här. Den är borta. Och då får vi till att börja med en lucka i kön här. Plats 3 är inte upptagen. Och de här transaktionerna, ja, de har ju byggt på Lisas tillbakarullade ändringar. Så att egentligen så måste Doris göra rollback på sin transaktion. Så att Lisas rollback påverkar Doris, så Doris också måste göra rollback. Och Erdogan här, som har byggt vidare på Doris, ja, nu måste Erdogan också göra rollback.
Det vill säga att vi får en kaskad. Det här är kaskadrollback. Och allt detta, ja, beror förstås på att Lisa låste upp sina data utan att ha gjort commit. Och sen började ändra. Och det var ju inte så lyckligt. Och om man vill så kan man ju se det här som att, ja, egentligen så att göra rollback är också göra ändringar i databasen. Om man ser det från de andra transaktionerna sidan. Lisa skrev i databasen och sen ändrade tillbaka. Så att här är det ju som att Lisa har släppt sina lås och sen i alla fall gör ändringar i databasen. Hur ska man fixa det där? Ja, det enklaste sättet det är förstås att behålla låsen till efter att man har gjort commit. Det vill säga istället för den grundläggande tvåfaslåsningen. Lås, lås upp och sen någonstans gör vi commit. Så säger vi att vi låser i vår låsfas och sen behåller vi låsen ända tills vi har gjort commit. Och då kan vi släppa. Och det här kallas rigorös tvåfaslåsning. Det vill säga, behåll alla låsen. Man kan faktiskt släppa lite på det här kravet. Man behöver inte behålla alla lås. Om jag har läs- och skrivlås. Ja, att jag har läst i databasen, det gör inte så mycket. Utan det är när jag har gjort ändringar i databasen som ska göra. Så att då finns det en annan variant på tvåfaslåsning som heter strikt. Tvåfaslåsning. Behåller bara skrivlåset till efter commit. Så rigorös är behåll alla lås till efter att man har gjort commit. Medan strikt tvåfaslåsning är behåll bara skrivlås. Okej, frågor på detta nu. Det är inte bara att låsa medan man håller på att jobba och framförallt så är det inte som ibland någon tror att man låser precis när man ska skriva i databasen så att inte man får någon konstig krock på själva disken. Utan det gäller att medan transaktionen håller på att jobba med datan så låser man data i databasen. Och man ska läsa när man ska skriva. Okej? Känner ni till deadlock? När man har flera transaktioner som jobbar och har lås. Ja, jag kommer inte ihåg om vi hade pratat någonting om deadlock förra gången, men gjorde det? Nej, då kör vi. Säg att vi har Kalle och Lotta igen då, med sina dataobjekt K och L. Och så kommer transaktion 1 och så kommer transaktion 2. Och transaktion 1 som ska flytta pengar från Kalle till Lotta, säger vi, låser Kalles konto och jobbar på med det. Transaktion 2 här nu kommer igång, ska flytta pengar från L till K, så transaktion 2 får ta och låsa Lottas konto. Okej. Och jobbar vi. Sen så vill transaktion 1, ja, om man ska flytta pengar från Kalle till Lotta så måste man ju låsa Lottas konto eftersom man ska läsa och skriva där. Så att här så ska nu transaktion 1 låsa Lottas konto. Men går det att låsa Lottas konto här? Om tiden går neråt så här så att du har sett operationen i ordning. Nej, för att transaktion 1 har ju ett lås på K och transaktion 2 här
har ett lås på L. Så transaktion 1 får förstås vänta på att det där låset på L ska låsas upp. Så vi väntar. Transaktion L kör vidare och transaktion L, eller transaktion 2 menar jag, ska flytta pengar från L till K. Då behöver den låsa K också. Så att den säger lås K. Det går ju inte, för transaktion 1 har låst K. Så att vi måste vänta på den där. Så vad händer nu? Ja, det är rätt så. Ingenting händer. De står och väntar på varandra i all evighet. Och det är det här som är deadlock. Man har en transaktion som väntar på en annan. Som i sin tur väntar på, ja, det behöver inte vara direkt på den. Det kan vara att den väntar på en tredje transaktion som väntar på en fjärde transaktion som väntar på den första. Det ska vara en sån här cykel att de väntar på varandra. Detta är deadlock. Ja, hur hanterar man deadlock då? Får man starta om datorn? Nej, det är bra, man slipper. Och databashanterare måste hantera det här på något vis. Och det som det normalt funkar, det sätt som det normalt funkar på, det är att när databashanteraren låser någonting eller står och väntar på något, så kollar den om det finns en sån här cykel. Man talar om en wait for-graf, en väntar-graf, en som väntar på den. Och databashanteraren kan då kolla om det finns en cykel. Och finns det en sån cykel, ja, då måste man bryta den. Och det gör man helt enkelt genom att slå ihjäl en transaktion och göra rollback på. Så att medan, om man nu jobbar mot en databashanterare och kör transaktionen mot den, så får man vara beredd på att ens transaktion kan faktiskt bli hjärnslagen av databashanteraren för att det blir deadlock. Andra sätt att försöka göra det här, det är att låsa i samma ordning. Om alla transaktioner som ska jobba med, låt oss säga bankkonto, ser till att alltid låsa dem i bokstavsordning. Kalle först och Lotta sen. Ja, då skulle man inte kunna få det här, utan då skulle den här ha fått börja med Kalle och sen låsa Lotta. Och då hade man inte fått deadlock. Så har man en viss ordning på hur man låser saker i databasen, ja, då kan man slippa deadlock. Ett annat sätt att slippa deadlock, det är det vi kallar konservativ tvåfaslåsning. Då ser grafen över antal lås över tid ut på det här viset. Det vill säga, man låser allting på en gång i början. Och antingen så lyckas man låsa allt, eller så lyckas man inte låsa allt, och då får man låta bli att låsa allting. Då kan man inte heller få det. Men man får alltså vara beredd på att det kan uppstå deadlock när man sitter och kör mot en vanlig databashanterare som jobbar med pessimistiska metoder, det vill säga lås, för att hindra krocken av transaktion. Ja, nu har jag ritat ett antal olika sådana här tvåfaslåsningsgrafer. Vilken är det då man i praktiken använder? Med läs och skriv, read, write, locks, skriv. Det vill säga någonting i den här stilen. Man låser och låser och låser och låser. Och sen väntar man tills man har gjort commit.
och då släpper du. Varför blir det så? Varför har man till exempel inte konservativt funktionsrörelse? Och fundera på hur en vanlig databashanterare funkar och hur klienterna funkar. Om jag har SQL Server eller MySQL eller Mimer som håller på och jobbar och så ansluter klienter. Då skickar ju klienten SQL-frågor. Select bla bla bla, insert, update bla bla bla. Så att när transaktionen börjar, då vet ju inte databashanteraren vilka tabeller och vilka rader som transaktionerna kommer att jobba med. Så att det går inte att låsa allt från början. Så man måste låsa allt eftersom man jobbar med. Sen vill vi inte ha kaskadrollback, så vi låter bli att låsa upp förrän vi gör en commit, och då släpper vi det. Och vi vill förstås ha läs- och skrivlås för att få bättre genomströmning, fler transaktioner som kan jobba samtidigt i datan. Okej. Ska vi se om vi kan få igång projektet igen. Jag tänkte visa lite kort hur det funkar med de här låsen. Här har jag MySQL som är en vanlig sån här låsbaserad databashanterare. Och jag har gjort så här att jag har startat två stycken fönster mot samma databas. Det är samma användare som är inloggad på bägge ställen, men det är fortfarande två olika uppkopplingar mot databas. Och här så har jag skrivit select stjärna från apelsiner, jag kan göra det en gång till. Ja, vi ser att tabellen apelsiner innehåller två rader, nummer 1, 10 och nummer 2, 10. Och i den andra tabellen så kan jag, eller fel, i den andra klienten, den andra transaktionen, så kan jag göra select stjärna från apelsiner. Det är samma tabell. Och nu har vi gjort så att nummer här är nyckel. Så försöker jag lägga in en ny kolumn här, eller en ny rad menar jag, med låt oss säga 230, så går inte det för att kolumnen nummer är primär nyckel. Däremot data är inte nyckel. Ja, om jag nu istället försöker lägga in någonting som inte blir någon sån här krock. Jag tar nummer 3, 30, och så gör jag select stjärna. Ja, då har den dykt upp där. Och normalt så har man ju autocommit. Har jag inte sagt någonting annat så räknas varje kommando jag ger som en egen transaktion. Så att ja, i det andra fönstret så dök rad 3 upp igen. Däremot, om jag startar en transaktion i det fönstret, och så startar jag en transaktion i det fönstret. Ja, då är det ju flera SQL-kommandon som kan grupperas ihop till en transaktion. Och här kan jag nu stoppa in en ny rad, låt oss säga nummer 4. Och göra select stjärna från apelsiner. Sen kan jag i den här tabellen här försöka titta på hur det ser ut nu. Och då syns den inte riktigt här. Och egentligen, hade vi använt vanliga enkla låsmetoder här nu, så hade man kanske behövt låsa mer. Men här så syns inte den här nyinlagda. Den är egentligen en spökpost. Om ni kommer ihåg spökposten. Den syns inte, man låter bli att visa den. Däremot, om jag försöker lägga in en ny rad, låt oss säga den här raden, nummer 4, data 880. Ja, vad händer då för någonting? Oh, då ser jag att nu står transaktion 2 i det andra fönstret still. För att
den första transaktionen, ja, när den la in den här raden med nummer 4, ja, då låste den där. Så nu står transaktion 2 här och väntar på låset. Och här borta så kan man då antingen säga rollback eller kom in. Säger jag rollback, ja, vad händer då för någonting? Ingen törs säga något. Jag tänker att den där startar då och lägger in sig. Ja, gör jag rollback här. Då försvann ju den här första raden nummer 4. Och istället så kan den här andra transaktionen lägga in sin rad med det här 880. Och kan så småningom committa här så den är klar. Om jag istället gör... Vi startar 2 nya transaktioner och så gör vi commit istället. Jag lägger in, nu får det bli rad 5 med 50 som data. Och tittar jag nu på min rad här, ja, då står det 550. Och här borta så försöker jag lägga in rad 5 och sen får den ha något annat värde, låt oss säga 790. Ja, än en gång så får den stå och vänta för att rad 5 var ju låst. Och här borta när jag gör commit, ja, gör jag commit då läggs, eller rättare sagt släpps låset. Och då kan den här andra transaktionen se att raden finns och då kommer vi på fel. Så nu trycker jag commit. Och ja, då fick den köra vidare. Och det som hände då var att den upptäckte att ja, det här var redan, det fanns ett värde här som vi kunde inte lägga in. Okej? Okay. Så principen är att man får vänta när den andra transaktionen har låst. Och det borde gå att fixa ett deadlock här också om man försöker ändra på samma saker. Låt oss säga att jag gör start transaction på den sidan. Jag gör start transaction på den sidan. Jag säger update apelsiner set data är lika med 11 och nummer är lika med 1. Så att jag har ändrat första raden. Så nu står det 11 här. Och sen här så kan jag då istället ändra sista rad. Och sen försöker jag ändra första raden här också. Och då får den vänta. Och sen går jag tillbaka till första transaktionen och försöker ändra sista raden där. Och då ser ni att då direkt så upptäckte MySQL att ja, det blev deadlock här. Deadlock found on trying to get lock. Och try restarting transaction, ja. Om det här är ett program som jobbar så får man då börja om från början och köra transaktion. Okej? Låt oss då titta på Mimer istället som har optimistisk transaktionshantering. Kör på och hoppas att det går bra och sen kollar man i efterhand. Ska vi se om jag får igång den här. Det är lite konstigt förut. Jag tror att det är för att jag inte har något nätverk. Jag skriver sys. Ja, det hade gick. Så, och nu har jag nog ingen tabell där, men jag får ta och skapa min apelsintabell. Create table apelsin, där har vi ett sånt. Jag kör det här. Jag har ingen databank.
Jag tror jag får, vi fortsätter efter rasten så att jag kollar hur många man gjorde. Okej? Okay.